Men vad fan! Varför går det inte för? Men fan! Alltså, vad gör ni så här för? Va? Alltså, vi gör en film här. Det är seriöst arbete. Vi måste få ihop det ordentligt. CGI då, alltså computer generated items. Behöver vi mer skuggor på det här då? Alltså, vi behöver lite mer... Fan, benet ser inte bra ut. Alltså, om jag var du så skulle jag ju snarare sminka av mig för att se ut som en ork. Jag menar, bara titta på det här liksom. När du springer mot Rowan, försök åtminstone låtsas se ut så att du vet hur man tar ett liv. Filip Gustafsson, välkommen. Tack så hjärtligt. Tack så mycket. Första frågan. Varför kände du att du ville göra en filmatisering av J.R.R. Tolkiens Ringen-trilogi? Alltså man kan ju säga att det började lite med Peter Jacksons Bilbo-trilogi. Det var ju supermånga som inte tyckte om den då. Som tyckte den var uppumpad och vulgär. Och då tänkte jag att... Då skulle jag undersöka den här saken lite närmare då. För att jag älskar ju böckerna. Så jag gick tillbaka till den första trilogin. Och jag tittade om den helt enkelt. Jag tittade på ringen. Jag tittade på tonen. På återkomsten då. Och det som jag insåg, vad som jag upptäckte då, var ju att det var ju inte Bilbo som var vulgariserad, utan det var ju ringen. Det var ju ringen som var vulgariserad. Och därför beslöt jag mig helt enkelt för att jag skulle göra min egen version av ringen. Så jag skulle ju liksom komma så nära ringen som jag bara kunde då. Alltså jag skulle ju tränga så djupt in i ringen som jag bara kunde. Och komma så långt bort från Peter Jacksons version som jag bara kunde då. Alltså, så långt bort som jag bara kunde. Men du hade inga pengar. Alltså, skillnaden mellan en man som mig och en man som Jackson är ju då att Jackson är ju mannen med resurserna då. Jag har ju bara min passion. Men samtidigt så vill jag ju påstå då att jag har ju en glöd som jag utan att bragga vill påstå att Jacksons film saknar då. Och det tror jag skiner igenom i min film. Jag tror det skiner igenom. Filmar du eller? Nej, jag måste ändå säga jag är sjukt taggad. Dreams are coming true, my friend. Idag ska vi göra Battle of Helm's Deep. Jag tyckte det här kändes som en lämplig location för det slaget. Alltså nu har vi ju varken råd med så här hästar och rustningar och sån skit som de har i Jacksons film. Men det här är ju inte Jackson. Vi behöver inte tänka på dem. Tänk att vi kan jobba rätt så mycket så här CGI sen efteråt. Så orkarna har inte en chans alltså. Fan, det är mina skådisar bara. Jag menar... Fan, är det Gandalf som är på intågande här? Gandalf! Du är lite sen, Gandalf. Va? Jag sa du är lite sen. Ja, men du vet, wizard is never late. Nej, men jag har stukat foten så det tar lite lång tid att gå bara. Men vad fan, du kommer inte kunna springa? Nej, inte alls, nej. CGI som sagt. Men det löser vi löser det. Men vad fan är alla då? Allt hopp är liksom ute då. Och så plötsligt hör ni liksom Gondors horn. Och så bara kollar ni upp mot krönet då på där uppe. Och så ser ni plötsligt Gandalf som kommer in på sin vita springare. Och sen så bara sitter han där uppe då. Och man ser så här liksom odrägligt i munnen på hästen då. Och sen så bara rider de ner. There and king stands alone.
inte så mycket CGI. Nej, alltså det blev inte det. Det var ju... Alltså det visade sig att den här snubben som skulle animera hela balunset, han kunde inte det. Han kunde inte med CGI, none whatsoever. Men jag tycker ändå det funkade bra. Jag menar, alltså det blir ju lite så här, det blir lite mer raw feeling. Och det var ju ändå det som Tolkien var ute efter. Takes them alone. Remember where it is you're going. Takes them to the spider. And then you push it into hobbits. And then the precious is all yours. All yours, precious. Yes, and it's a good plan. We can get rid of the hobbits and we can have the precious all for ourselves. Men hur svår var inspelningen egentligen? Alltså, om man säger så här, jag tror det var svårare för mig som regissör än vad det var för Frodo att konka på härskaringen. Jag menar, förutom att jag inte hade resurser, att folk liksom inte dök upp, att det sket sig med CGI så hade man ju liksom lite så här kreativa stridigheter. Alltså, så det var lika många scenes bakom kameran som det var liksom, förstår vad jag menar? Alltså, speciellt min brittiske talang, Mark. Han var sjukt skeptisk till all min regi. Mark, do you remember do you remember the two towers? Yeah. Why? Do you remember how he's saying it in the two towers? What? In the book? No, the movie. No. Well, I mean, he's doing it kind of, you know, like, the precious. It's great. I love it. You know what I mean? Like with that energy. Can you do it like that? I'll try. Precious is oh, it's a lovely ring. Om man bortser från motgångarna med projektet, bristen på pengar, att ni inte hade kostymer, rekvisita, skådisar, CGI, bråken on the set och så vidare. Det var väl i alla fall så att ni hade fått tag i en rätt schysst ring? Jo, men det var alltså most annoying thing ever liksom. Jag menar, alltså vi hade en ring, men Frodo tappade botten när vi spelade in scenen på Mount Doom. Och det idiotiska var, det var bland de första scenerna vi spelade in. Find it? No. Är du besvunnen eller? Ja. Är den det? Ja! Fan! Hur fan kan det här hända? Jag menar... Fan! Så jag menar, för att vara konsekventa så bara beslöt vi för att skita i ringen helt och hållet. Men om man vänder på det, vilka scener tycker du gick bra? Balrog. You shall not pass! När Saurons öga faller.
one ring to rule them all, så att säga. Ja, är vi klara? Ja, okej. vi är färdiga. Då går vi ju skilda vägar. Så att det här... Ja. Finns det ju då? Alltså, jag menar, det är kul att...